Man kan sitta i driftcentralen och drifta den här stationen. Dessutom har vi stoppat in lite felindikatorer. Intelligens som detekterar fel i högspänningsnätet så att vi kan göra rätt åtgärder. Och det sparar ju oss mycket tid. Jag läser till elkraftsingenjör på distans mestadels. På 2,5 år. Jag har gjort 1,5 nu. Det ligger rätt i tiden både för mig privat, alltså det passar i livet, och i branschen. Det är lite generationsskifte. Och ja, jag tror att kvalitetssäkra kunskapligt är nog ganska bra. Ingen dag ser ut som den andra. Vi gör ju allt, eftersom jag jobbar på landsbygden så gör vi allt från linjearbete till och just nu håller vi mestadels på att gräva ner alla kablar. Alltså gräva ner linjerna. Och sen har vi fått 50 nya stationer i år så vi håller på att koppla in dem. De flesta är ganska nöjda över att vi river ner deras linjer för det är ingen som tycker att de är fina direkt. Så de flesta kunder är nöjda över det i alla fall, det är det jag har märkt. Och förhoppningsvis ska det funka bättre sen när allt väl är nedgrävt och igångsatt. För avbrottstiderna ska vara kortare och det är inte lika stor risk att det blir avbrott alls. Liksom. Jag hade min praktik här för 1,5 år sedan. Och först var jag med montörerna i stan som stadsmontörer. Och sen min andra praktikomgång var jag på landsbygden. Och då kände jag att det passade mig jättebra, det var mycket variation, jag var ute hela dagarna. Jag har mycket frihet, ingen dag ser ut som den andra, liksom. Det är olika hela tiden. Men man får göra lite som man själv känner, för man kan lägga upp dagarna som man vill och man får planera mycket själv och det tycker jag är skönt att man har den friheten att kunna välja hur dagen ska se ut.